Ja. Höger här? Ja. Det är för tidigt på morgonen. Jag tror inte att det är här. Nej, jag tror helt ärligt, jag tror inte heller det är här. Ja. Kan han bo på 16 del? Det är möjligt. Det är möjligt, han kan bo var som helst. Jag kan bo ju inte busken där. Här ska vi se. Det här känns helt rätt. Ja, här är konstnärs skor liksom skrivet. Jag ser i den näsan. Hallå i stugan? Ja, stig in. Har vi någon här? Nej, det är stängt. Ja, du kör direkt. Här är då 16 del. Det är alltså ett bergsmanshemman. Bergsmän var inte bara stora, Anders Wedberg, utan bergsmän var också små. Det, var, ja, men det fanns ju de som aldrig tog i en borr eller i någon gruva eller något. Och det fanns de som här som verkligen fick slita. Jag sökte ju någonting som hade med järn, som hade med smältan, som hade med smidet, som hade med solnedgångarna, glöden, hettan, vattnet, vattenhjulet, forsen, liksom kraften, eldsfors. Mm. Alltså, Tre Kronor har ju varit symbol sen Birger Jarl 1200-talet, alltså för Sverige. Och då vill jag ha någonting som symboliserar Sverige. Så då har jag ritat, och alltså, väldigt mycket inspiration utav hans kronor har jag ritat det här. Varje kung vill ju sätta sin prägel. Mm. Om du bara tittar på kronorna de har, så är de ju olika. Nu ska jag jävla sätta prägel på det här. Mm. Liksom, nu ska jag jävla sätta prägel på 16-delarna. Mm. Och det här är då det som till slut blev, så var det då stämpelgravyr som gjorde de här kronorstämplarna. Jag menar, att jag gillar Sverige, det måste väl alltid reta någon i socialistpacket, så att säga. Sverige, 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 fosterland. Här ute på gården har vi en gammal handkluven sten som har varit ett fundament till en flaggstång. Och den är gammal, den där. Den ni ser är väl ungefär 1,80 hög, och då är det väl nästan lika mycket ner i backen. Så det där att klyva, alltså med borra och med bläck och kil, klyva sten så lång och så smal, kan jag säga, min herre, att är mycket svårt. Det krävs alltså för att den knäcks. Alltså. Så här kan vi komma och kika. Jag har en flaggstångsämne här. Så den här, nu har jag liksom, först har jag hyvlat den, ser ni, och sen har jag då putsat den för att få en slät. Nu ska den ligga, sen ska den dränkas in i balsamterpentin och linolja. Och sen målar jag den med linolja. Sen kommer det en kopparknopp. Jag kan hämta den, kan ni få se. Så den här ska Leif hjälpa mig att lägga bladguld på. 23 karats bladguld. Här var ett av mina ungkarsprojekt. Då fick jag en fram- och bakaxel på en Ford Transit. Och sen var jag vid Schei som fanns då på den tiden. Sågverksindustrin i Nora. Och köpte balkar, och sen Lasse Liv hjälpte mig att svetsa ihop den här ramen. Och så byggde jag en husvagn. Jag tänkte på det du sa, vad det är som driver mig, det vet jag inte. Då jävlar inte pengar, utan det är någonstans... Vad fan ska... Jag vet inte vad ska jag använda för ord för det där. Vad är det som driver mig? Är det nyfikenhet, passion? Här har jag min ateljé. Fan, man hade någon pinne och kunde borsta undan skiten. Det här då, djur. Nej, titta för fan. Det här städredskapet, det är EU-anpassat. Kan du berätta historien bakom det här? Vad är liksom inspirationen och... Ja, för mig är ju det här ett... Det här är ju ett landskap. Alltså det där, vad ska jag säga, hälften är en slags sinnesstämning. Mm. Och hälften är landskap.
Edvard Munch sa en jävligt fin grej, den norska målaren. Jag målar inte det jag ser. Jag målar det jag såg. Och det tycker jag ligger med. Alltså, Munch var en väldigt, är och var väldigt stor målare. Det var han som gjorde Skriet. Ja, exakt, exakt. Mm. Han har sagt många fina saker. Alltså, jag är dålig affärsman. Jag har väldigt svårt att sälja och omforma saker i pengar. Han tyckte att det var som att sälja sina barn när han sålde målningar. Mm. Men det är så du jobbar, så att säga. Det är inte, ja. Du gör inte så här på beställning, utan du får komma. Nej, jag är liksom mera friherre i sånt fall. Och det har jag också varit som barnsben, värna om min frihet. Det har varit A och O hela mitt liv. Alltså. Mm. Här är en annan sida utav det här Älvsforspysslandet. Alltså jag är väldigt intresserad av vår historia, kulturhistorien, allmogekulturen. Jag läser väldigt mycket Sigurd Eriksson, Sigurd Wallin, ja, alla de här stora gubbarna. Jag har ju alltså dokumenterat alla skåp innan jag börjar med dem, fotograferat dem och proveniensen var de kommer ifrån. Och det här skåpet kommer ifrån en bergsmansgård i Löa. Där låg det under golvet på ett uthus med baksidan ner, så den var jädrigt upprutten. Alltså. Och det här, mina herrar, är alltså ett skåp som är ifrån, jag vet inte om du ser det, 1754. Ja, det första jag tänker på, det är ju så, när man har spänt upp en ny duk och ska måla den är liksom helt vit. Det är ju liksom, vad kommer det att bli på den här duken? Vad kommer att finnas på dig? Det är ju liksom att man målar sig fram till någon. Eller om man skulpterar någonting eller gör någonting som gjuts i brons. Det är liksom man sa, ja, hur får jag fram den här figuren in i det här träblocket? Alltså, ni kommer ihåg nu att jag liksom röstar blankt. Jag liksom har ingen tilltro till politiker. Men jag gillar Sverige. Jag gillar alltså, det fantastiska landet med sån otrolig historia. Att det överhuvudtaget finns något land som säger. Det är som vad heter Herman Lindqvist säger. När man pratar om Oscar den andre och Karl den XII. De här krigarkungarna. Hade de funnits? Mm. Så kanske inte har funnits någon Sverige. Vart föddes du? Jag är född i Örebro. Mm. Född och uppvuxen i Örebro. Bodde i Baronbacken när det var nybyggt. Där bodde morsan och jag ensam tills min styrfarsa och bröder kom. Jag flyttade från stan 74-75. Sen dess har jag bott i skogen. Mm. På något sätt är det liksom lättare. Det är lite högre i tak här ute på backen än vad det är, ja, inne i städerna. Det är lättare att finnas till som person, tycker jag. Och framförallt en humanare miljö för ens barn att växa upp i. Mm. Katter, hundar, djur, får, hästar, liksom alltihopa. Mm. Den här gården ligger på 265 meters höjd över havet. Så det här har aldrig varit under vattnet under istiderna. Nej. Det här har alltid varit ovanför vattnet. Ja. Det kommer ihåg när barnen var små. De tyckte det var så tryggt. Det här kommer aldrig bli översvärmat. Om de så smälter både nord- och sydpolen så blir det aldrig... Ja. Jag åker från Loka över mot Gammelkroppa. Och innan Gammelkroppa så är det en järnvägskorsning på vägen där. Och där, jag kommer på morgon, då är det någon som har kört på stolpen. Så då låg det liksom tekräcklat och trasigt i dike. Någon som plockade sig. Och det var ju skapligt teböjt. Så, där. Så jag förstod att den där kommer ju bara åka på soptippen. Där har de någon nytt att sätta upp. De står inte och rätar den där. Och då tänkte jag, nej fan, den där ska jag göra någonting. Den där tycker jag är bra. Det var för att provocera. Livsfarligt, ja. Jag hade tänkt åka vidare sen till Hällefors, Kopparberg, Linde och göra en liten bergslagstur och reta kommunpolitikerna.
Här är tyvärr inte min. Det här är alltså kallas för Bergsmans yxa. Den här är gammal. Den här är alltså, det finns två korslagda pilar och det är alltså dalapilarna. Den här hade Bergsman som yxa. Den var också som en värdighetstecken att man var bergsman. Man behövde inte, alltså bergsmanstiteln, du hade rättigheterna att smälta järn. Det hade inte alla. På min mammas sida så kommer vi från Ringshyttan, alltså Striberg. Och där har vi varit bergsmän ända ner till 1564. Och detta, mina herrar, är en grej jag ska visa på. Rolands konstnärsförbund har en stor utställning i Länsmuseet nu här i oktober, någon vecka. Så det här är en... Nu ska jag lyfta. Ja, det här är en ny studie som jag gjort. Akta dig. Jag ska bara sätta upp den här, ska du se på fan. Man försökte ju alltså fina på längden, måtten, formen på hyttan, själva masugnen, så att den skulle gå åt mindre med kol, få fram mer järn ur materialet, ur malmen. Men man alltså satte upp den där pipan ska vara. Sen kunde man snurra den här runt som en mall. Och så murar man hela tiden upp för att få den exakta profilen på själva hyttpipan. Jag har gjort själva modellen i trä och gjort den svenska multimerhyttan, svenska masugnen. Så att det liksom här muras det. Här är vi liksom här någonstans. Det kallas för korsbandet. Här är där de gick in, va? Det här är en bild på vårt tredje barn. En grabb som bara var 10 dagar gammal och som dog i famnen på barnintensiven hos med hustrun och mig. Vi satt och höll i honom. Han fick alltså en virusinfektion och blev bara 10 dagar gammal. Jag tyckte kanske det var lite svårt att det här med Gud då. Så det kändes på något sätt som att jag vände ryggen ifrån det där. Det kan fan inte finnas en Gud när en barn ska dö för en. Men trots allt... Alltså det finns en Gud i min värld. Det finns ingen djävul, det finns ingen helvete, det gör inte det. Det var den här religiösa hittepå, va? Men det tror jag inte en sekund på. Men alltså att det finns en Gud, det gör det. Absolut. Här är en del av mina böcker. Och i den här bokhyllan så har jag både 16, 17, 18 och 1900-tals litteratur om Bergslagen, om gruvor, hytter, järnsmältning, kopparhanteringen, ja, allt. Ja, det här är ju också häftigt. Fan, jag har så mycket häftiga grejer. Vänta, jag ska hålla upp den. Det är alltså beskrivningen över hur begravningen av Karl XIV Johan gick till. Det är häftigt, tycker jag. Och det står vem som är präst, det står vad han sjunger och vad han berättar om. Som tycker jag är. I och med att jag har lite Bernadotte blod i mig. Här har jag en hel del också om kungar, Sveriges kungar, om Bernadotterna och allt sånt där. För det är också en stor värld för mig. Plus då naturligtvis Strindberg, min käre. Man fick ju inte säga August, man skulle alltid säga August Strindberg. Det är inte lätt för vad fan ni ska kalla mig för. Det blir inte lätt. Blandmissbrukare. Ja, vad kallar man Strindberg? Mångsysslare. Ja. Ja, du, unge man. Alltså, definitivt kan jag säga att det är inte pengar som driver mig. Det har det inte varit i 60 år och det kommer det nog liksom inte bli i fortsättningen heller. Va? Det kan jag säga rakt på sak. Känslan kanske driver mig. Ja, just det. Inlevelsen. De där träskorna har ju varit behändiga. Men så är det ju också att man strubblar i kull med dem där och man slår i ankeln och man gör sig illa med dem där. Så de har ju inte bara varit snälla. Och då tänkte jag, nu har ni varit jävliga mot familj och fötter och så där. Så nu ska ni hänga kvar i björken så länge ni orkar. Ska ni få plågas en stund tillbaka.